A nossa cultura objetiva a natureza, faz a natureza um objeto de uso e de manipulação. E com isso se sobrepõe à natureza e rompe os laços de solidariedade e de comunidade que todo ser humano mantém com a natureza. A compreensão moderna entende que o ser humano é fruto de um longo processo da natureza, que nós somos parte e parcela da natureza. A natureza não está lá, a natureza está aqui. E por isso devemos entreter uma relação de solidariedade, de convivência, de comunhão com a natureza. E é esta relação que faz do ser humano o anjo bom da natureza e não o Satã da natureza. Brasilianaren Leonardo Boff, emeritus professor i etik, religionshistoria och ekologi, tilldelades Right Livelihood Award, det alternativa Nobelpriset år 2001. Boff är föredragshållare och författare till över 60 böcker. Han vill integrera andlighet, social rättvisa och ekologi till en framtidsvision med en politisk dimension, som en nödvändighet för mänsklighetens och planetens fortbestånd. Leonardo Boff, en av befrielseteologins grundare, tillhörde tidigare franciskanerorden, men tystades av Vatikanen för sin kritik av den katolska kyrkan. Han är idag verksam som lekmannapräst och radikal samhällskritiker. La embajada aqui se manifestaram. Não vieram. Tá o nome deles aí, não vieram. Disseram da embaixada brasileira, disseram que é Jorge Monteiro Prata. Porque eles dizem, como nós somos... A terra com seus filhos e filhas empobrecidos precisa de libertação. Todos vivemos oprimidos, sob um paradigma de civilização que nos exilou da comunidade de vida, que se relaciona com violência sobre a natureza e que nos fez perder a reverência face à sacralidade e à majestade do universo. Esquecemos que somos um elo na imensa corrente de vida e que somos corresponsáveis pelo destino comum da humanidade e da Terra. E essa, no meu modo de ver, är en mission fundamental de arcebispo. Ja, Boffs egen utveckling är ju väldigt tydlig på den här punkten, att det börjar med de sociala frågorna och sen så kommer den här identifikationen med arterna, med naturen, och med träden och skogarna och luften och vattnet och så. Och så känner vi ju då att vi är en del av det här större hela. O desafio hoje é que o ser humano interveio demasiado na natureza. Então ele tem que cuidar da natureza, dos seus ecossistemas, dos recursos escassos, para garantir a integridade da natureza e o nosso lugar dentro da natureza. E esse é o grande desafio ético, humanístico, que é imposto à humanidade. Ou assumimos essa tarefa, ou podemos ir ao encontro de grandes devastações. Eu tenho a tese de que nós estamos numa travessia, isto é, na passagem de um tipo de civilização assentado sobre os Estados-nações para um tipo de civilização planetária, que tem a Terra como o grande lugar comum, a casa comum, onde todos os povos se encontram. Entretanto, nessa passagem há grandes conflitos. Os velhos deuses não morreram e os novos deuses ainda não nasceram. Mas em toda a passagem há riscos, há momentos de caos, mas o caos é generativo. Ele gera formas mais altas de vida,
dimensões de esperança mais abertas. E eu acredito que nós vamos ao encontro de um paradigma mundial de que a humanidade se encontra como uma grande família, que organiza os poucos recursos que tem em função de todos, que vai proteger todas as formas de vida, com a consciência de que Terra e humanidade têm um único destino, e que esse destino está entregue à responsabilidade coletiva dos seres humanos. Mest mänskliga är vi när vi tar hänsyn till att människan är en del av en större helhet. Och det är inte att minska på människovärdet, att höja respekten för skapelsen, utan tvärtom det är att ännu mer markera människans värdighet. Att vi inte lever som rövare utan som delar av en större väv. Är det så man ska uppfatta Leonardo Boff när han pratar om Gaia och helighet, alltså jordens plats i kosmos och så vidare? Jag tror man kan nog läsa honom på olika sätt, men ungefär så läser jag honom. Alltså att den gamla gudsbilden, det var ju att Gud satt liksom utanför den här världen och hade skapat den och sen betraktade den utifrån och sände sina signaler så att säga, in mot jorden och människorna och människorna skulle förverkliga Guds vilja. Och den hängde ju samman med en gammal skapelsesyn, att skapelsen var gjord hel och färdig ett antal tusen år före vår tideräkningsbörjan. Och idag är ju evolutionen en självklarhet i vårt sätt att tänka, och då utmanas ju också den här traditionella gudsbilden. Och för den som inte ger upp tanken på en andlig gudomlig verklighet, så tror jag det blir nödvändigt att man då tolkar Gud som mycket mer involverad i sin skapelse, som möter liksom inifrån livssammanhangen och inte utifrån. Och det tycker jag att Leonardo Boff har uttryckt väldigt väl i sina senaste böcker. A lei mais fundamental de todo o universo, desde o Big Bang até hoje, é a lei da sinergia. É a lei das interdependências, da solidariedade de todos com todos. Como dizia muito bem Heisenberg e Niels Bohr, tudo tem a ver com tudo em todos os pontos e em todos os movimentos, porque tudo é uma rede de relações. Por causa dessa rede de relações, todos os seres podem conviver, subsistir e chegar até os dias de hoje. Dentro dessa lei universal da solidariedade e da interdependência, se encontra a lei da vitória do mais forte. Mas ele é mais forte não porque é fisicamente mais forte. É mais forte porque tem mais capacidade de relação, mais capacidade de interretrodependências, que permite ele sobreviver face às ameaças. Essa compreensão é fundamental para os dias de hoje. Significa, se a lei universal é a solidariedade, lei objetiva do universo, nós seres humanos devemos transformar essa lei num projeto político, num propósito pessoal, colocar no centro das relações pessoais mundiais a solidariedade a partir de baixo, a sinergia, a cooperação. E a partir dessa compreensão vemos quão cruel e inumano é o sistema capitalista que coloca a competitividade como centro e a cooperação como a margem. Nesse sentido, temos tantos excluídos e pobres no mundo. Det är genom att dela som man når både gemenskap och förverkliga solidaritet. Och ett delande betyder alltid, på ytan i alla fall, att man ger upp någonting. Man avstår från en del. Sen är ju erfarenheten den att det är ju själva ingången i att man blir del i någonting större och egentligen får mycket mer. Och det är väl det som är lite grann tragedin i den västerländska livstolkningen. Det här att man tror att det är en förlust att få mindre på något vis. Utan det är liksom, vi rör oss kring skalan mer och mer och mer. Va? Och att den då nog är tämligen destruktivt i det långa loppet.
och att det går ut över oss själva och kommande generationer. Det är någonting som vi ständigt behöver påminnas om. Nós estamos assistindo ao fenômeno surpreendente, o surgimento da sociedade civil mundial. Significa que cidadãos do mundo inteiro não aceitam a lógica competitiva e não cooperativa deste tipo de globalização, que é a globalização econômico-financeira. Esta globalização é a idade de ferro da globalização, cheia de contradições e produz excluídos. A sociedade civil mundial, os movimentos sociais, que se reuniram em Seattle, que se reuniram em Porto Alegre, em Praga, em Gênova, querem outras formas de globalização. Uma globalização da solidariedade, globalização dos valores democráticos, uma globalização das espiritualidades, da compaixão, das formas cooperativas entre todos os seres humanos. Nesse sentido, na medida em que cresce a articulação mundial dos membros da sociedade civil, se pode impor limites às estratégias da dominação, da globalização econômico-financeira. Porque essa globalização, na verdade, é uma nova globokolonisação do mundo. Och det är ju, i den bemärkelsen har vi ju i västerlandet samma utmaning att ta ställning till. Är vi verkligen de vi vill, eller har vi letts in i en kultur som är väldigt materialistiskt bestämd, där ekonomin är liksom har den roll som kyrkan hade förr, och att vi egentligen på något sätt har gett upp hoppet om att kunna förändra riktigt, att kunna bryta oss ur den enorma prägling som ligger i vår kultur med all mediafokusering, all reklam, alla kommersiella budskap som vi betraktar som en självklarhet, och att det är lite mer så det är. Men majoriteten av jordens befolkning befinner sig på något sätt utanför, och för dem är detta varken självklart eller riktigt tillgängligt. A máquina de morte já construída pode devastar toda a biosfera e impossibilitar o projeto planetário humano. Precisamos, em contrapartida, criar o princípio de corresponsabilidade e de cuidado por tudo o que é e por tudo o que vive. Desta vez, não há uma arca de Noé que salve alguns e deixa perecer os demais. Queremos nos salvar todos juntos.